Föreläsningen 100% Anette har fått en ny digital version och den ska ni få ta del av. I tre och ett halvt år höll jag på med mina skakningar. Det var något så fruktansvärt påfrestande. Varje gång det kom en inbjudan om ett bröllop eller ett, ett kalas så satte katastroftankarna igång. Jag hade inga verktyg, inga redskap, det enda jag tänkte att jag får inte skaka och då skakar man ju givetvis ännu mer. Ni får ta del av mina skakningar längre fram i föreläsningen, i den här digitala föreläsningen som man kan beställa från Talarforum. Det här är ett litet axplock som ligger på min profil. Varmt välkomna, jag heter Anette Laursen och jag föreläser om psykisk ohälsa slash psykisk hälsa. Och Titeln för den här digitala föreläsningen är Livet, med eller utan diagnos och då vill jag berätta att jag har en bipolär typ 1-diagnos. Det är ingenting som jag är speciellt stolt över men jag har lärt mig att leva med min sjukdom och accepterat den och fått ett välfungerande liv och det vill jag dela med mig till er av. Ni får en bakgrund, en orsak till att jag insjuknade. Ni får ta del av de där tio svarta åren som min man uttrycker dem. Ni får ett självledarskap där jag lägger fokus på den psykiska hälsan. Självledarskap som är så fantastiskt berikande och givande. När jag fick min tredje psykos så fick jag ett ultimatum av min man. Jag lämnar dig om du får en psykos till. Och Jag vill att du äter litium, sa han. Den medicinen som doktorn hade erbjudit. Att ändra livsstil, det vet vi ju hur otroligt svårt det är. Både matvanor, sömnvanor, eller träningsvanor eller alkoholvanor eller var det? Det är omöjligt svårt känns det nästan ibland. Men för min del så var det livsavgörande. Vi hade ju älskat varandra tidigare och älskade varandra fortfarande och hade levt tillsammans och genomgått så mycket så det viktigaste det var ju att vi skulle fortsätta att leva tillsammans. Så mitt ultimatum det blev ganska enkelt. Men det krävs ju otroligt mycket. I ett självledarskap så handlar det om att bli medveten om sin situation. Och för min del blev jag medveten och fick lära mig att acceptera min sjukdom. Att ta kontroll över sina tankar och känslor och beteenden och samtidigt känna en tillit är väldigt, väldigt berikande för kroppen. Att dessutom ta ett ansvar som ingen annan kan göra för din del. Alla får ju ta sitt eget ansvar även vad man än råkar ut för. Det är väldigt intressanta saker att arbeta med och det är väldigt givande tycker jag. Det har varit väldigt intressant och är intressant. Det här är ju någonting som jag jobbar med väldigt mycket. Jag arbetar mycket med min mentala del och även min fysiska aktivitet som gav mig ett helt annat tankemönster över tid. Och det delar jag också med mig lite mer ingående på mina föreläsningar och den här digitala boken. Jag har alltså skrivit en bok, boken som laddats upp två gånger, facket nu kör vi. Det här är en självbiografi. Den här boken är skriven för att jag behövde haft den när jag insjuknade på psyk för första gången för 26 år sedan. Både jag och min man, vi hade haft en fysisk och psykisk hälsa, men det var inte så längre. Den är väldigt intressant för andra människor att ta del av. Både de som inte mår väl men även för att ge en, ge, dela med mig av erfarenheter och kunskap. Det här med psyket är otroligt viktigt för mig att prata om. Psykisk ohälsa att sticka hål på fördomar om psykisk ohälsa och istället dela med mig av erfarenheter i form av bokform eller föreläsningar och kunskap är en otrolig drivkraft för mig. En av de stora syftena till att jag börjat föreläsa det är bland annat att ingen ska behöva skaka igenom sig tre år. Det finns verktyg och redskap och positiva tankar. Min föreläsning den blandas med allvar, humor och en känsla av gemenskap. Det är tanken för att det ska lätt, vara lättare att ta till sig det jag pratar om. Jag hoppas att vi ses eh, framöver och att ni är intresserade av den här längre varianten av den digitala föreläsningen eller i live-föreläsningar längre fram. Ha det så gott!